Jag heter Gabriella och går ekonomi med inriktning 9. Andreas och jag är lärare på ekonomiprogrammet i idrott och svenska. Jag heter Beata och jag är lärare på samhällsprogrammet i matematik och dataämne. Vi har 3 träningar i veckan på morgonen i 1,5 timme ungefär. Och med både killar och tjejer, och ibland är det blandat med 1, 2, 3. Men det är jättekul, och sen man utvecklas ju mycket av, för man får ju spela med andra spelare också. Det fantastiska är det att studierna på både ekonomi, natur och teknik är väldigt krävande. Det är mycket läs- och matteintensiva program. Och om man har möjlighet att bocka in i sitt schema idrottande, så gör det att man får fortsätta med sin träning. Och samtidigt så träningen gör att man får lättare att fixa sina studier. På varje program som vi har, oavsett om det är teknik eller natur eller ekonomi, så är alltid inkörsporten idrott. Och det är ju klart att det speglar av sig på alla eleverna som går hos oss. De är ju intresserade av idrott och hälsa också, utöver studierna. I de teoretiska ämnena så märker jag att eleverna som idrottar mycket har oftast mycket god framförhållning, de har god planering, och sen har de det här vinnarskalle, så de ger sig inte utan de kämpar på tills resultatet blir så bra som möjligt.